Mare. Nordström. Tre poängsförsök. Där har vi en trea för Daniel Hansson. Luleå får en lite till skänks. Tre poängsförsök som letar sig i. Det är Hansson. Nu studsar de ut för Norrköpings del. Till hemmalagets glädje. Och Hansson igen. Daniel Hansson. Till Luleå då. Nu Norrköping är tillbaka i sin 2-3-zon. Öppet skott då för... Jajamensan. Ja, det har sagt det förut.